Ja, Micke, det var ett hårt pass du hade med dem här idag. Ja, det var ett hårt pass. Vi körde konditioner och intervaller. Det var det alltid hoppigt. Ja, man såg på grabbarna att de flåsade på den till efter taget. Ja, men det är så det ska vara också. Nu går vi in i slutskede av en försäsong här nu. Så att, träna hårt hela året och fått Perra och Emily som har hållit i det. Kört hårt hela sommaren och vi kommer fortsätta köra hårt i vinter också är det tänkt om det. Både off-ice och mycket kondition på isen istället. Då. Men kommer fortsätta hålla i den här träningen över hela säsongen. Ja, hur tycker du försäsongen har sett ut då? Det jag har sett så har det sett väldigt bra ut och de rapporter jag har fått av Emil och Perra så är de väldigt nöjda med grabbarna. De har bitit i bra och kört hårt så att det ser bra ut fysiskt i alla fall nu. Ja, det står ju inte på förrän ni går på is med många andra dagar också. Nej, som sagt, vi går väl på måndag är väl vad vi vet. Eventuellt vi kan få en tid på söndag och köra in lite grejer och så här. Annars så kör vi full på måndag. Ja, ni har ju några grabbar som fortfarande saknas. När är hela truppen samlad då? Hela truppen ska vara samlad på måndag, om jag har förstått det rätt då, från honom. Så att, de är på ingång. Ja, vad kommer ni börja med att gå igenom sen nu när ni går på is? Första veckan då kommer det mest bli köra mycket kondition. Då. Det är ju en stor skillnad på att löpa och åka skridskor, så att vi måste ju få en hockeykonditionen här i början. Och köra mycket skridskoåkning och ja, men hitta känslan med passningar och allt det här. Då. Så att, sen kommer vi att börja nöta vårt grundspel då. Framöver. Ja, hur går tankarna inför ja, hur grundspelet ska se ut? Ja, nej, men vi kommer att spela klokt. Det ska vi göra. Vi kommer att åka mycket skridskor och vara aggressiva när läget ges. Och samtidigt så ska vi inte gå bort oss för mycket och bjuda motståndarna på enkla ytor. Ja, får ni fortsätta köra hårt ett tag till då? Ja, vi ska köra hårt hela säsongen. Det låter bra. Ja, tack.